Det är ju så att ett säkert vårtecken är ju att Allsvenskan startar idag, Allsvenskan 2017, och det är ju inte vilka lag som helst som möts i premiärmatchen, nämligen ett klassikermöte direkt mellan IFK Göteborg och Malmö FF på Gamla Ullevi dessutom. En riktigt laddad match. En av IFK Göteborg-fansen som är extra laddad är Glenn Hysén. God morgon, Glenn. God morgon, god morgon. Hur mår du? Jag mår skitbra, rent ut sagt. Jag ligger på ett hotellrum i Liverpool. I Liverpool? Ska inte du vara i Göteborg? Jo, tyvärr så skulle jag ju vara det. Men jag har ju ett jobb att sköta också, så jag är i Liverpool med 160 pers. Oj, oj, oj. Okej. Ja, jag antar att då är det Liverpool som spelar idag också då. Så det är väl det andra laget i ditt hjärta. Men har du någon Randy Attiralli med dig idag? Har du någon blåvit pryl som liksom bara ska finnas med dig? Jag har en IFK Göteborg-tröja, alltså inte en speltröja, utan det står IFK Göteborg. Härligt. Men i väskan. Ja, vad bra. Men du, visst är det något speciellt med allsvenska premiärer? Ja, det är väl det här med att nu jävlar, nu startar allting. Nu börjar livet igen. Jag är ju fotbollsfreak, så att det är lite sjukt kanske, men jag tycker det är underbart. Och sen den matchen, och så över 30 000 på Ullevi, det är helt sanslöst. Ja, underbart. Men du, minns du själv några matcher mellan IFK och Malmö när det begav sig för din del? Det brukar vara ett extra nerv i de där matcherna ju. Ja, det är ju två klassiska lag. Det är ju ettan och tvåan i maratontabellen som har haft mest allsvenska säsonger, så att det är ett klassikermöte. Ja. Och väldigt tajta matcher. Det brukar inte bli 5-5 och sådär, det brukar bli rätt tajt. Så att, förhoppningsvis blir det så idag också, men att Blåvitt går ut med 1-0 eller 2-1 eller något. Ja. Du, vad tror du IFK har för chanser i år då att hävda sig väl i Allsvenskan? Alltså, jag tror att det beror på om försvaret funkar, och de har ju en ny målvakt, en ung kille som heter Pontus Dahlberg, som är riktigt stor talang alltså. Han är 18-19 år någonting. Får han en bra start här nu idag mot Malmö, gör lite räddningar i början och sådär, och Blåvitt kanske vinner matchen, då kan det bli hur bra som helst. Men tyvärr har inte försvarsspelet sett så där väldigt bra ut på försäsongen. Nej. Så att det är där skon klämmer. Ja. Får de ordning på det, så tror jag att de kan vara med i topp. Vad har du sagt till sonen då? Har du sagt till honom något speciellt inför matchen idag då? Ja, liberera ungjävel. Det är bra. Det brukar funka, eller hur? Ja, han brukar sätta dit honom, han är skitnervös. Men du, Glenn, så är det, Björn Ranelid kommer hit senare, och han ska ju liksom framföra någonting till Malmös ära. Jag ger dig chansen nu. Vad har du liksom, om du verkligen får säga någonting ur hjärtat här? Ja, du, det kommer ju snabbt. Ja, vad ska jag säga? Kötta på, in med hjärtat bara för helvete, och kör på, det räcker. Det räcker långt. Det är lysande. Du, tack snälla för att du var med idag. Men du, om du tvingas välja mellan Liverpool och IFK Göteborg, vilket lag är liksom... Ja, men det är såklart IFK Göteborg. Ja. Så att det var ju där under många säsonger. Liverpool var jag i 3 år, det är lite mindre. Men tack vare att jag har ett jobb att sköta, så är jag här idag. Ja. Du, Glenn, tack snälla för att du var med, och vi hoppas det blir en fin allsvensk premiär. Det hoppas vi verkligen. Ha det jättegott. Hej, hej. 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 Leverera ungjävel, det var fint, va? Kötta på också. Ja, han är underbar.